Ja, du kan välja lite olika. Alltså, nu är det sommar. Då gör vi så. Då gör vi så. Vi är återigen i studion. Mm. Vi ska försöka sammanfatta veckan. Det här har väl varit den här typen av vecka som är en ganska standardvecka. Jobba på vecka, ja. Mm. Onekligen så är det så, men det händer ju lite saker i veckan som kommer här. Mm, precis. Mm. Jag tänkte vi kommer komma in på det. Jag skulle bara vilja, jag har lite sådana här allmänna grejer jag vill prata med alla om. För er på campus så vill jag bara slå ett litet slag för de här SI-passen med Madde och Andreas. Har ni inte varit med på något hittills så kom med på ett. Varför inte testa? Vi tror att de där är viktiga. Och ni som är där på dem, häng på. Var med. Nyttja dem. Det är ju en resurs som en bonusresurs som ni har på campus just i år. Så att, får vi se sen och utvärdera hur det där fungerar. Mm. Men försök nyttja dem. Jag vill också slå ett slag för alla, det här gäller alla då, vad det gäller att söka sina kurser till vårterminen. Jag vill bara trycka på det att ni behöver ju inför varje termin söka era kurser, och just nu är ju ansökningsfönstret öppet. Finns ju information om det här i Slack, hur ni gör, ni bör ha fått det på mail också. Har ni inte fått det på mail så är det antagligen för att mailet har gått till någon maillåda som ni inte bevakar, eller att ni har uppgivit en felaktig mailadress i Ladok. Så det ni får göra då är att logga in i Ladok och se till vad ni har för e-postadress där. Det är nämligen som så, har ni läst på ett lärosäte tidigare så är det troligtvis som så att per default så ligger den e-postadressen ni hade på det lärosätet inne i Ladok, om inte ni har ändrat den. Och då går alla mail, viktiga mejl till den adressen. Så gå in i Ladok och kika, det når ni via lnusc-student. Ni ska alltså söka era kurser, deadline för det är 15 oktober, och det här är någonting ni gör inför varje termin. Ni söker kurserna nu, sen när terminen börjar närma sig här efter jul så kommer ni att få registrera er som vanligt på dem ni har sökt. Det var väl det som inte rör denna kursen kanske så mycket. Vad rör denna kursen då? Jo, att det är som du sa dags för examinationen nästa vecka. Mm. Och vi kan väl, ska vi gå in och kika lite på kursens webbplats kanske? Ja, det är väl lite bra. Vi tittar i Moodle här. Det där meddelandet ska väl snart ta bort för alla som tror sig ha blivit avregistrerad men som inte har blivit och hatar sig nu, tror jag. Ja, precis. Och alla ser det där röda meddelandet. Ja. Ni kan vara lugna. Aktivitetskontrollen är avklarad. Mm. Och sen så kommer vi till examinationen. Och den här öppnar ju nu på måndag. Ja. Den 30 september 8.00. Ja. Då kan man börja boka tider. Ja. Och det gör man ju först också, så, och det kan man göra ända fram till 7.30 på torsdag nästa vecka. Då bokar man ju först såklart när man är färdig med examinationsuppgiften. Precis. För är det som så att jag upptäcker då, och det gör jag, att man bokar tid utan att ha gjort någon release och utan att man ramlar igenom alla testerna och trots att det finns hundratals lintfel, då blir man av med den tiden. Det är slöseri med er tid och det är slöseri med vår tid också. Så det är bara fullständiga lösningar som accepteras upp till examination. Mm. Och det är ju viktigt att tänka på den där tiden 07.30 också. Alltså det är sista gången efter den tiden så stängs det automatiskt. Ja. Då går det inte att boka även om det skulle finnas några tider kvar. Då stänger vi bokningen. Mm. Sen kommer det givetvis en omexamination eller en förnyad examination på den här några veckor efteråt. Ja. De tiderna, det lägger vi ut först efter ordinarie examinationstillfälle. Ja. Och du visar lite av det här på föreläsningen. Om ni inte har tittat på veckans föreläsning så får man ju göra det. Men där gick du igenom lite kring de här bitarna. Så att, det ska vara hyfsat självförklarande hur ni bokar de där tiderna. Håll lite koll. Brukar det inte vara något sånt där att vissa inte riktigt vet vilken tid de har fått eller hur det var? Nej. Ja, det har väl hänt. Det är ju några hundra vi examinerar, så det är alltid någon som inte har riktigt koll. Men alltså, notera tiden som ni bokar, för ni kan inte se den efteråt sen, efter att vi har stängt det här.
Nej, just det, så är det, ja. Just det. Så skriv upp den där tiden när ni bokar den. Och det är ju den tiden som gäller. Det håller inte att ni kommer 15 minuter sent till den där tiden. Då blir ni av med den och så får ni genomföra en förnyad examination senare. Vi behöver de här 30 minuterna för att kunna genomföra examinationen. Sen är det väl viktigt att påpeka också, glöm inte legitimation, för det måste man kunna göra. Just. Legitimera sig oavsett man är på campusstudent eller distansstudent. Mm. Så för att det ska fungera med legitimation på distans så är det jätteviktigt att man har en fungerande webbkamera så man kan visa upp sig själv och sin legitimation. Ja. Ja, och headset också för att vi ska kunna kommunicera såklart. Jag trycker lite extra på det här, för det är ni alldeles för få på distans som har dykt upp på handledningarna. Så den första kontakten som vi kommer ha med er, det är samma med examinationer. Och de här grejerna, det måste bara funka, för vi har som sagt bara 30 minuter på oss. Precis, och se till, det är några nyckel eller saker för att det här ska fungera. Se till att installera Slack, så att ni har Slack-klienten installerad på datorn. Det kan gå att köra i webbläsaren vad det gäller just den här examinationen, men jag rekommenderar inte, utan installera Slack-applikationen på datorn. Testa, ring upp någon, vem som helst, och testa bara att det här fungerar. Att ni får ljud och att ni är bekväma med att kameran fungerar och sådär. Och att ni hittar knappar för att liksom dela ut kameran. Ja, precis. Och en förlängning också, skrivbord kanske. Ja, det underlättar väldigt, väldigt mycket. Men som sagt, ni som har varit på handlingar, då har vi ofta testat det här. Mm. Så att ni vet redan att det fungerar. Om vi går över då till examinationsuppgiften som sådan. Ja. Det praktiska som ska göras och som ska vara gjort innan ni bokar den här tiden. Så bör ni väl ha kommit igång med den i alla fall nu. Annars är det hög tid att göra det. Det är ju den som heter beskrivande statistik. Ja, då är det ju jätteviktigt att man följer just den här guiden som heter just då praktiskt examinationsuppgift. Så att ni verkligen får ner det som ni behöver. Och att ni följer den här till punkt och pricka. Och glöm inte git ignore, så att vi slipper få upp node modules i våra repositorier eller i era repositorier. Nej, men det ska bara följa. Ja. Och läsa innantill, och det brukar vara svårt att gå igenom det här. Och är man lite nyfiken då på den muntliga examinationen, så kan man ju läsa lite vad det är för någonting som gäller den där. Och sen så kan man ju se någon liten snutt rörande hur den där går till. Mm. Och titta gärna på det, så känner man sig mer bekväm när man väl står där och ska examineras. Och den här är ju inspelad i våra tidigare lokaler. Ja. Vi spelade in den här förra året. Enda skillnaden egentligen är att ni som studenter, ni kommer att se att när studenten, i det här fallet Daniel, hämtas in på kontoret, så går Mats och hämtar honom utanför en dörr. I vårt fall så hämtar vi er på campus utanför spikkontoret. Så att det är där ni sitter i de möblerna. Sitter ni där och väntar, och vi kommer att hämta er. Ibland blir vi 5-10 minuter sena. Lugna, bara sitt kvar, vi kommer att komma och hämta er. Sätt er inte utanför våra kontor, där vill vi ha en liten frizon under just examinationen. Ja, och på distans så är det ju, man hänger i Slack-kanalen, så finns det en tråd där man ska anmäla sig med sitt användarnamn och sin tid. Ni kanske redan har sett det där, eftersom jag har redan examinerat några stycken på distans. Mm. Och är samma sak där, ring inte upp oss. Även om ni tycker att nu borde någon ha ringt upp mig. Vi ringer upp er. Och det handlar helt enkelt om att ibland så tidsschemat håller inte helt till 100%. Det kan vara något strul, och då kan vi ligga lite efter. Så att bara lugna, vi ringer upp er. Men all information ska finnas här. Hur det här går till och sådär. Men som vanligt, har ni frågor, ställ dem i kursens Slack-kanal. Och uppgiften i sig, ja, det är bara att följa och läsa de här instruktionerna. Och det viktigaste är ju det liksom att det här, det är en examinationsuppgift, och den ska man lösa på egen hand. Men det är ju inte förbjudet att prata och diskutera. Och det är inte förbjudet att ställa frågor till oss eller till handledarna. Vi väljer hur vi vill svara. Det är kanske som så att vi inte ger er precis exakt hur ni ska skriva på den här, eftersom det är en examinerad uppgift. Men vi kan peta i rätt riktning i många fall.
Vi har ju lite erfarenhet av att examinera den här uppgiften. Vi har gjort det, jag vet inte, kan det röra sig om en tusental? Ja, det måste ju vara det, minst. Som har gått igenom den, så det behöver inte finnas jättemycket fel. Men hittar ni ett fel så säg till om det är någonting som är märkligt. Erfarenheterna säger väl att den är ganska lik Tiny Tunes i liksom uppförandet. Ni ska skriva ett antal funktioner som ska returnera och lösa specifika uppgifter. Det brukar gå ganska bra. Ja, och så kommer man till en uppgift. Eller en funktion. Som heter mode. Mm. Och då brukar det bli lite tuffare. Det kan ni nog höra med andra årskurser. Så kan ni säga mode. Och så kommer de lite kalla kårar. Sådär. Det är inte en jättesvår uppgift egentligen. Men den kan upplevas svår. Eftersom man kanske får lösa den i några olika steg. Ja, så kan man väl säga. Ja, och det finns ju lite olika sätt att lösa den på också. Mm. Men det ska väl inte vara någon större bekymmer, i synnerhet inte om man tittar lite på, var det förra året? Förra årets vlogg skulle vi vilja faktiskt slå ett slag. Jag tycker till och med vi ska gå in och titta på den efter den här. Den här kommer att bli lite kortare idag. Men om vi går in under videologga och bläddrar till vecka 39 2018 då istället, så kan ni kan ju hoppa över vårt kallprat i början. Det är inte så himla intressant. Men på, i den här så kommer vi att köra där över den. Det var en gång och den var sandad. I den så löser jag, och med hjälp av dig, ett problem. Och det är ett snarlikt problem mot vad man behöver göra i examinationsuppgiften. Och jag tror att den kommer ge mycket tips på vägen hur ni ska tänka kring examinationsuppgiften. Så det gäller ju mode då. Ja, precis. Själva mode, ja. Exakt. De andra tror jag inte ni behöver så mycket hjälp med. Så väl värt att kika igenom. Den ska man kika på. Ja. Mm. Mm. Vi pratar om något som heter frekvenstabellen. Ja, eller histogram, eller vad man nu väljer att kalla det. Mm. Jag hjälpte någon och vi googlade på frekvenstabellen. Då får man upp matematik årskurs 7. Ja. Det verkar det vara som att man tar upp frekvenstabellen just. Ja, men det är bra. Då kanske man förstår. Jag tror inte vi behöver säga mer om examinationsuppgiften. För ni kan titta på det där så kommer ni få väldigt bra hjälp. Det här leder mig också in på någonting, och det handlar ju om att jag sa, några tusen studenter som har, i alla fall 1000 kanske, som har gått igenom den här uppgiften. Det har ju, under de åren vi har kört den här kursen, så har ju allting rättats till och det har ställts mycket frågor, och du fick ett tips faktiskt av någon student att varför inte nyttja Slack. Alltså alla studenter kan ju faktiskt nyttja Slack att söka. Sökfunktionen är ju utmärkt, vi sparar all historik där i. Så söker ni i Slack-kanalen för kursen om ni har något problem, så kommer ni troligtvis att hitta samma problem för att någon annan student har haft det tidigare. Så sitter ni där en lördag natt och i desperat behov av hjälp, och Emil och Johan och de andra inte är där och svarar, så varför inte söka? Så är det någon som har haft samma problem och så får ni troligtvis lösningen serverad. Så det är bara ett litet tips, och tack för tipset, vem det nu var. Går vi över till nästa vecka, så är den lite speciell. Det är en examinationsvecka. Tittar vi schemat på den examinationsveckan, så kommer vi att märka att det ser lite annorlunda ut. Vi har ingen föreläsning på tisdagar på det sätt som vi brukar ha, utan istället så har vi handledning och någonting som heter peer instruction. Och kan vi se hur det ser ut då. Sådär va. Det är ju nionde. Här har vi den veckan. Ja. Och då ser vi ju där nere att det står peer instruction där. Det är ju en ny sak för alla er, eftersom det är första gången ni stöter på det där. Vi ska inte prata så mycket om vad peer instruction är här, för det kommer vi nog göra på själva tillfället. Ja, förhoppningsvis. Men kort så handlar det om att Ni dyker upp i salen. Det är jätteviktigt att campusstudenter är på plats, och ni på distans. Ni kommer att vara uppmärksamma på att det är en annan sal också än den normala, utan det är något som heter fregatten. MA-117. Ja, det är samma plan som den som vi normalt sett är i, att den är längre österut. Ja, lite annat beskaffat, så jag kommer att sitta här uppe faktiskt på den. Nej, just det, så blir det och prata i lite högt. Ja, det blir spännande att testa. Ja. Men vi kommer att göra som så att ni... För du kommer att prata lite där. Jag kommer nog att göra det. Och lämna instruktioner runt omkring Discord och lite sånt där.
För det är som så att på just de här peer instructions, så ni som läser på distans, ni kommer behöva använda Discord. Jag vet att många av er är redan vana vid att använda Discord och ha konto, men har ni inte det så kan det vara smidigt att kika på det redan nu faktiskt. Jag kommer ge er en länk till ett Discord-rum och där kommer vi att dela upp oss i lite mindre grupper och då kommer vi att ha lite diskussioner även på distans mellan varandra i grupper om 5-6 studenter, något sånt där. På campus kommer det vara liknande diskussioner, men då kommer man att bara grupperas med dem man sitter närmast helt enkelt och så tar man en diskussion. Och det handlar ju helt enkelt om att vi ställer frågor, ni röstar med mobiltelefoner, med helt datorer, anonymt. Helt anonymt. Jag har ingen aning om vad ni svarar överhuvudtaget. Och är inte intresserade. Nej, det är inte enskilda intressant. Svar, nej. Utan det var ni svarar som grupp som är intressant. Har gruppen väldigt bra koll på en fråga så kommer vi bara gå vidare till nästa fråga. För det visar sig att ja, men då har vi har behandlat det tillräckligt bra. Om det är som så att det visar sig att en lägre del av gruppen som sådan inte klarar att svara på den här frågan, då kommer vi ha den här diskussionen och sen kommer vi testa igen och då visar det sig att de som kan det här kommer kunna förklara på ett väldigt bra sätt för de som har missat den här informationen. Det brukar vara populärt, men det kräver som sagt att man är på plats. Det streamas på YouTube, det är inte som så att vi lägger upp den länken någonstans, den får ni i så fall leta upp själva i efterhand, men det är väldigt tråkigt att sitta och titta på i efterhand för att man kan inte vara med och delta och rösta. Och, ja. Så ta oss in på peer instruction, det är ingen höjden. Ni ser också att handledningarna ligger där borta, både på för- och eftermiddag då. Det är ju för att torsdagen är upptagen med examination, så det är sista chansen att få hjälp innan examinationerna på ett strukturerat sätt i alla fall. Jag kommer dessutom att vara i Växjö på onsdagen för då kör vi peer instruction där för möjligtvis. Sen har vi examinationspassen och då har ni förstått nu att ni bokar ju ett pass här. Det är inte som så att ni är upptagna 8-17 torsdag till fredag. Det är det vi som är. Ja, förhoppningsvis. På måndag också kanske. Ja, till och med det kanske. Och är det som så att man har bokat en tid så kan man ändra den tiden ända fram till deadline. Ja. Precis, men efter 07.30, torsdag, nej, det går inte. Och märker jag att det börjar ta slut med tider och lägger ut fler tider. Och märker jag att det tar slut med tider och att det är massvis som bokar trots att de inte har gjort en release eller liksom har en fullständig lösning, ja då vet ni vad som händer. Då blir ni av med att boka det tid utan någon meddelande eller någonting. Ja. Anledningen är ju ganska, det kanske är uppenbart, men vi har ju kört det här ganska länge, det här examinationsmomentet också, och vi märker att man bokar upp tider bara för att ha en examinationstid, sen hinner man inte klart och så dyker man inte upp. Och då sitter en av oss där och bara väntar och rullar tummarna i 30 minuter, vilket är ett väldigt resursslöseri när den tiden skulle kunna gå till någon som faktiskt är klar och examineras. Ja, så är det. Ja, skördefest i helgen. Då ska man köpa morötter och potatis. Ja, vi ska hålla oss därifrån. Ja. Om ni inte är här nerifrån så brukar det vara lite halvtrafikkaos ut mot Öland den här helgen. Så vi får väl se. Det är så här, ölänningarna slutar jobbet tidigt för att överhuvudtaget ta sig hem. Mm. Och, ja, då får vi se hur det går här eftermiddag. Jag bor inte på Öland så jag klarar mig. Mm. Och jag är inte bra så jag får se hur det går. Precis. Nej, jag ska ut och jag ska paddla. Du ska paddla, ja. Det ska bli spännande. Det ska bli regn också. Så jag vet inte. Det ska bli dåligt. Jag får stänga in mig förhoppningsvis i gillestugan hemma och titta på lite Premier League-fotboll. Eller ja, något. Det ska jag tänka på när jag sitter där i kanoten med mina det finns 30 scouter. Ja, det kanske finns roligare saker att göra. Nej, men vi önskar väl alla en trevlig helg oavsett om ni är på skördefest eller om ni är ute och paddlar eller tittar på fotboll. Ha det gott. Hej då.